Jag heter Peter Örn och har jobbat med hållbarhet på många olika sätt. Den kanske främsta erfarenheten var detta med hållbara städer. Men innan dess arbetet för Röda Korset. Och imorgon kommer en av mina, ja, min efterträdare Ulrika Årehed Kåkström hit och ska beskriva Röda Korsets arbete idag. Det är många gånger ohållbara miljöer. Jag heter Ragnhild Nilsson och jag kommer från Kiruna. Kiruna kommun är politiker. Representerar samelistan. Som andra vice ordförande i kommunstyrelsen. Jonas Lundsson heter jag och jobbar på ett företag som heter Northland Resources som för 6 år sedan tänkte den knäppa tanken att det kanske går att bygga en gruva i Pajala. Jag säger Ingela Lekfack heter jag och jag tycker jag har väldigt hög mikrofon jämfört med alla andra. Är det någon som vill, så ni inte rycker till varje gång jag säger något? Rör någon knapp. Förutom när jag står här eller gör det Peter sa, jobb på Sveriges Radio eller SVT, så är jag också projektledare för Kraftsamling som är en regional mötesplats för länet. Mm. Och jag heter Carl Petersen. Jag kallas för Kalle. Jag är kommunalråd i Luleå och ordförande i kommunförbundet Norrbotten. Jag heter Lars Westin och jag är inte bara professor utan även aktieägare i Northland Resources. Känns det bra? Känns jättebra. Och jag är alltså professor regionalekonomi och föreståndare för det här centrum för regionalvetenskap. Och vi är framförallt en extern finansierad. Vi har rätt lite pengar från universitetet utan vi lever på olika typer av forskningsprojekt och saker vi gör åt kommuner och företag och annat. Sånt där. Mm. Och jag hade tänkt att Kalle, jag fick ju kalla dig för Kalle, att du ska få börja och ställa första frågan. Ja, jag skulle egentligen vilja ställa frågan till båda sidor här. Och det gäller att jag representerar kommunförbundet och där är vi stora kommuner och små kommuner. Och det har vi sett mycket som du har skrivit av, Lars. Att vi har en urbanisering. Det strömmar folk till kusterna och de stora städerna växer och de mindre kommunerna blir glesare och glesare. Och då frågar jag, vad betyder det för tryggheten? Därför att om det blir väldigt lite folk i en inlandskommun så låter det som om det blir färre poliser också. Så hur hanterar vi det i den situation som kommer med urbaniseringen? Vem vill du ställa frågan till? Jag vill ha det både till Peter och... Ja. Lars, du får börja. Jag har inte forskat på det här. Naturligtvis, alltså, det kan vara problematiskt, det förstår jag. Det enda jag kan säga. Alltså. För den tryggheten, jag betonar ju mycket av den andra former av den problem med ekonomisk trygghet, att när man är färre så får man längre till vårdcentraler och de problemen naturligtvis. Och vi har ju sett vi har ju gått igenom flera faser i Sverige då, så från när motorsågen kom. Och den första var ju på 60-talet då, där man flyttade ihop från de här mycket ensamma gårdarna in i centralsamhällen. Då, det som kallades den urbaniserade landsbygden senare. Och i Västerbotten var ju sådana Dorotea, Storuman, Åsel och andra ställen. Då man fick en tillräcklig kritisk massa för att hantera det här, för att ha kanske en polis och i varje av de här samhällena, 2 eller 3. Vad som har hänt nu då, efter 1990 då, det är ju att de här har blivit så små att inte ens det räcker. Och då är man ju på en ny tröskel. Och det blir naturligtvis jättesvåra omställningar. Och i Västerbotten som jag känner mest då, så har det väl inte diskuterats just det här med tillgång till polisen. Någon gång då och då kommer det upp naturligtvis. Men där har det ju framförallt blivit det här med någon ambulans här och där, med någon vårdplats. Och det tar ju otroligt mycket kraft från diskussionen om att utveckla de här orterna. När det blir som fokus på just den här koncentrationen. Så för mig är det att det tar så hemskt mycket kraft. Å andra sidan så tycker jag man kan se upp i fjälltrakterna. Där tycker jag, erfarenhet jag har, där har ju då polisen mer förstärkt. Och det tycker jag är intressant att se. Hur man är mer närvarande uppe i fjällbyarna när det är under
sportlov och sånt. Där jag vet ju tidigare när det var liksom skoter Hallibaja, vad ska man säga liksom. Det kördes ju skoter i fyllan liksom på kvällarna på alla sätt och vis. Men hur det är dämpat, otroligt framgångsrikt. Och det, kring fester och sånt här liksom, när det har minskat tycker jag. Så, ja, det är ändå jag kan säga dessvärre. Är du nöjd med svaret då, Kalle? Ja, nästan, men jag tänker hållbara städer. Hur bygger man hållbara städer med trygghet i kommuner som hela tiden har minskande befolkning? Jag håller med Lars om allt. Vi har en liten försiktig debatt, tror jag. Det omedelbara svaret är ju att det blir ohyggligt svårt. Både att upprätthålla välfärd, social välfärd och trygghet som ju kan ses som en del av det. Och där försörjningskvoten ju blir nästan helt hopplös i en allt svagare kommun. Och med åldrande befolkning och så. Så att jag tror att det är jättesvårt. Och du tvingade fram några saker. Det ena tror jag är att den större staden, Luleå, Umeå, måste vara beredd att utan arrogans ta ett ansvar i samspelet med de mindre städerna eller de mindre kommunerna. Och jag tror att just det där utan arrogans är väldigt viktigt att ha med sig. Och det tvingar också fram, tycker jag, en samverkan. Som jag har sett ett exempel på det som jag kan dela i Delegationen för hållbara städer. Och det var att 12 eller 13, jag tror det var 13, de 13 inlandskommunerna i Norrbotten går samman för att samverka i ett projekt som handlar om attraktiva centrummiljöer. De säger, hur kan vi samverka kring det i vår respektive kommun? Och då tror jag också att man tänker sig samverkan med länsstyrelsen som ett led i kraftsamling. Det är också bra. Samverkan, men utan att upphäva sin egen identitet. För samtidigt är det ju naturligtvis så att människor vill bo också kvar i de små kommunerna. För det har, precis som Lars beskrev, det har ju sina kvaliteter som är i nätverk och samspel med människor och så. Det vi i staden skulle kalla social kontroll är ju social mjukhet på många sätt också. Tack Peter. Då Ragnhild, du hade en fråga. Ja, jag vill ställa en fråga till Jonas. Vi har ju regeringen har ju lanserat en mineralstrategi som pratar om hållbara gruvsamhällen. Vilket jag vänder mig emot. Jag tycker vi ska ha hållbara samhällen. Sen har man gruvindustrin i dem. Men hur ser du som företag, ni som företag, vilket ansvar har ni? Och hur visar ni det ansvaret när det gäller framförallt social hållbarhet i det samhälle där ni verkar? Det var en bra fråga. Jag tror, alltså med erfarenhet av det vi har försökt göra och försöker göra framåt, hörs jag, så har vi redan från början, vi är ju ett företag som har startat som en klassisk kanadensisk gruvjunior som genomför prospektering, och alla förväntar sig att vi ska sälja fyndigheten till något större, mycket äldre gruvföretag någonstans, casha in och dra till nästa ställe. Nu har ju vi gjort resan nästan färdigt. Vi hackar ju och står i och jagar likviditet nu som kanske ingen har lyckats missa. Det som var vår strategi från början och som vi försöker så gott vi kan. För det ska vi också veta att vi är ett väldigt litet företag. Det har varit att hela tiden utgå från där vi är. Se till att, ni ska ju veta det, ni som inte har varit i Pajala särskilt mycket, så är det ju så att det finns ju den här diskussionen kring centrum och periferi. Den finns ju i alla kommuner. Så att en av de första argument vi fick från delar av Kaunisvaara var det. Men måste alla flytta till Pajala? Och våran utgångspunkt har alltid varit att försöka bygga precis där vi är. Se till att det som är Kaunisvaara Folkets hus, det är centrum för alla våra aktiviteter. Försöka se till att på de sätt som ett företag kan göra, med att lägga skiftscheman och annat, stimulera människor att bo väldigt nära där gruvverksamheten finns. Och sen så handlar det om att faktiskt vara med och försöka vara delaktig i alla typer av möten som finns. Hjälpa till och försöka förstå vilka problem som transporter kommer att kunna orsaka längs en väg som tidigare inte haft någon trafik. Det hjälper inte att säga att Trafikverkets nationella beräkningar säger att det är lite trafik även när vi håller på som mest. Så att någonstans så tror jag att vårt ansvar, det ska vi ta genom att försöka vara väldigt närvarande i alla diskussioner. Vare sig det gäller att prata med polisen i Östra Norrbotten såväl som att föra bra samråd.
åt alla håll. Sen så ska man inte ställa för stora krav på det som trots allt är företagets huvuduppgift. Den är ju att försöka se till att skapa en effektiv gruvverksamhet. Det blir svåra och långa svar, men jag tror att vad vi försöker göra är att vara så nära vi kan det samhälle som vi verkar i. Tycker du att du fick svar på frågan? Ja, men jag får komplettera. Får jag det? Absolut. Alltså, tänker jag också, ni attraherar ju ändå en ganska stor manlig arbetskraft, alltså grupp av manlig arbetskraft. Och hur gör ni för att jobba med jämställdhet till exempel? Som är också en del av den sociala hållbarheten för ett samhälle. Vi har ju konsekvent undvikit när media har frågat oss om hur fördelningen av anställda är mellan män och kvinnor. Därför att vi har bara en enda slutpunkt, och det är att vi ska vara en balanserad arbetsgivare. Och då är det 50-50 vi pratar om. Sist jag kollade så var vi över 25% när vi pratade i det som är vår produktion. Vilket är ovanligt bra i branschen. Men sättet vi jobbar på det är att se till att av våra tre arbetsledare så är det tyvärr bara en kvinna. Men då har vi sett till att hon är instruktör och sköter all utbildning som vi gör på det som är våra truckar. Vi bestämde när vi skulle göra elitsatsning att det är så många företag som är så duktiga på att satsa på herridrott. Så vi satsar bara på damidrott. Vi gick och namnsponsrade Norrland Basket. Vi försöker på det sättet göra de saker vi kan. Det är inte, man kan alltid göra mer. Men vi försöker ha det som en ledstjärna för vad vi vill bli för ett företag. Och det ska ju då synas i sponsring såväl som på vilket sätt vi instruerar, hur vi anställer, vad vi tänker. Kan ju berätta att som en jämförelse då, LKAB, så ligger de på 14% ungefär i kvinnor som är anställda. Och de har legat på 7% bara för några år sedan, så de har en fördubbling. Och ni är på 25-30 nu. Man får ju säga att egentligen, och det för att vara rättvis, så är det ju så att när man startar från början så har man ju det lite lättare att tänka till när man rekryterar. Därför att ett företag kan ju bara påverka sin anställning på marginalen med de som går från anställning och de som kommer till anställning. Så jag tror att det speglar våra medspelare är bättre än vad statistiken låter. När du ändå är igång och pratar, du får ställa nästa fråga. Jag ska bara höra, Rangel, känner du dig nöjd med svaret? Ja, bra. Då får jag ju faktiskt returnera. Jag vill ju fråga Rangel, därför dels, men du är här i egenskap av förtroendevald i Kiruna kommun, men vi har ju träffats i andra sammanhang också kopplat till det som handlar om gruvdrift och urfolk. Vad tror du är den klokaste vägen för samerna att ta sig an detta växande intresse för mineraler och naturtillgångar? Oj, jag tycker frågan är ju större också. Jag tänker vi har ett gemensamt ansvar för våra naturtillgångar och hur ska vi nyttja dem i framtiden? Och i Kiruna så blir det ju ytterst påtagligt därför det finns ju malm och brytvärda mineraler vart än man går. Och hur mycket ska vi plocka ut? För jag tänker också på det hållbara samhället, den hållbara staden. Hur mycket tål vi plocka ut? För jag menar att det är ett gemensamt ansvar. Visst, jag är sam och jag representerar en syn där jag tycker att vi ska ha en del av naturresurserna. Men som människa så har vi ett ansvar för hur mycket ska vi faktiskt utnyttja jorden och planeten. Och när ska vi säga stopp? För att jag menar, vi strävar efter ekonomisk tillväxt. Men som kommun så måste vi också värna andra frågor och andra värden. Och vi kan inte, livsmiljön pratade Larsson som väldigt viktigt, att utveckla en attraktiv landsbygd. Och vi har ju företag som vill exploatera mineraler nästan liksom hela vägen från Kiruna stad bort till Kebnekaise. Och ska vi tillåta det för korta ekonomiska intressen? Eller hur ska vi jobba för att få ett långsiktigt hållbart samhälle? Så där tror jag intressena måste liksom föra samman. Det tror jag är det klokaste. Vi måste liksom vidga vyerna. Se helhetstänkandet och liksom sträva mot det gemensamma hållbara samhället där vi har olika syn på hur det kanske ska gå till väga, men där liksom, men ändå utgångspunkten är att vi vill ha en hållbar kommun, en stad och leva i där man ska få trygghet, det ska finnas jobb, tillräckligt med jobb, för det är också det viktigaste ändå. Är du nöjd med svaret? Jag är jättenöjd, för man då kopplas det ihop det globala, för det är ju världens urbanisering som skapar efterfrågan av de metaller och mineraler vi pratar om här.
Du ska få komma in sen, Peter, men jag tänkte att vi ska fortsätta med våran frågekavalkad. Är det inte trevligt att fråga varandra? Ja, intressant. Jag hade aldrig kommit på dem själv. Ni får göra jobbet åt mig här. Ja. Ja. Du... Att vi ska samla ihop människor som frågar varandra. Ja. Då tänkte jag ta initiativ. Nu bryter det lös ändå. Jag frågar vår moderator vilken fråga hon tycker att jag borde ställa till någon nästa gång. Det kan vi ta på en kurs sen. Lasse. Ja, jag kan fråga Carl då. Liksom, för jag tycker, som jag nämnde lite kortsamt, att var många av de mindre byarna och de mest attraktiva, när vi tittar på attraktiva lokalsamhällen eller landsbygdssamhällen och sånt där, så finns det ju ofta det här att det finns vatten i närheten. Det finns en hembygdsgård, det finns någon typ av hembygdsförening eller någonting. Det finns ett socialt sammanhang att vara i. Och det finns vägföreningar och det finns vattenföreningar. Och det är mycket bråk i de här vägföreningarna, ofta för att man bara har en fråga. Va? Men kan man ha flera väg- och vattenföreningar och sånt där som kan göra saker, så kan man ofta hantera det här. Men det är ofta där det kommer upp, ja, men kanske ska ha bredband. Alltså då, det är stället man träffar på. Men som jag sa, så när man är inne i städer så kan man ju vara otroligt ensam. Alltså, om man inte är med i en bostadsrättförening som är en typ av gated community på, så, på något sätt. Ja. Och jag vet, när jag pratar med andra kommunledare och framförallt kommunchef, så är de ju livrädda för det här. Att det ska uppstå liksom lite sånt här som inte går att kontrollera. Men för mig är det en del av en levande stad. Alltså lokala communities på något sätt. Liksom. Att verkligen stimulera att få till så att så man får till grannsamverkan. Och det är det man vill också när det gäller polisiärt trygghetsarbete. Att man ska hålla lite grann på. Utan att bilda civilgarden. Man tittar på grannen hemma och sånt där. Och men det finns ingen ställe att träffas på. Så man lär känna liksom grannar när man har barn. Då har man dem i samma skola, föräldraförening och sånt där. Sen är det dem som flyttar in folk och sånt där. Men det finns inget naturligt sätt. Och det tycker jag är en uppgift för en statsledning, att försöka hitta former för det här. Men din fråga, hur lyder den? Ja, men vad skulle man då som statschef här, hur skulle man kunna tänka på sådana saker? Alltså trädgårdsföreningar eller villaföreningar, eller att man sköter en park gemensamt. Istället för att kommunen sköter allting, liksom, då tar man ju bort det här deltagandet i stadsdelen. Ja, och jag förstår frågan alldeles perfekt. Det är ju så att om vi ska få ett tryggt samhälle, så tror jag vi ska börja med att fundera på hur får vi ett bra klimat mellan människorna. Och där kan jag visa på några fina vägar. Ett sätt är att bygga ett kulturhus. Se till att det finns väldigt många mötesplatser. Och då har jag lärt mig under de här åren vi har haft kulturhuset, då lyfter man på taket i stan. Då börjar folk plötsligt att kunna våga säga vad de tänker och delta i samtalet. Och då blir det så att då får vi just det här. Vi får många communities, och jag skulle tycka det vore väldigt bra om folk gaddar ihop sig på mötesplatser och pratar och tar diskussionen och går vidare. Vi har fått en sån utveckling i Luleå. Vi har den nu nordligaste Pride. Vi har ett väldigt fint arbete på mångfald. Vi har kulturarbete hur mycket som helst. Jag tror genom exempelvis att satsa på kulturen, så får vi folk att tänka själv och fritt. Och då får vi politiker se upp. Om vi skulle tänka oss att någon skulle gå ut och säga nu ska vi stänga kulturhuset, då blir man utslängd från stadshuset. Och det är det som jag tror man kan göra i de stora städerna. Många mötesplatser, och jag tror inte det är trädgårdsförening eller kolonilott, för det sköter sig nog själv, utan det är, vi ska ha många mötesplatser där det är gratis och där det är lätt att gå. De ska ligga mitt i stan och det ska vara många. Vi ska inte bara ha ett kulturhus som det här. Vi ska också ha 10 gratis scener för ungdomarna där de kan spela rock och gratis hyra, och de har hjälp med tekniken. Då får vi människor som är precis som hemma i bygdegården. Jag är med i en bygdegårdsförening i Åträsk. Där gör vi allt detta. Och det kan man i stora städer göra genom dessa mötesplatser. Det är kulturen och allt det där. Festivaler, gratis musikens makt och allt det där. Det är det vi ska göra, det tycker jag. Och ju mer folk pratar, ju bättre är det. Ju högre i tak det är,
ju osäkra blir det för politikerna. Och då får vi se upp. Därför att om vi fortsätter, om vi går tillbaka, om vi skulle i Luleå gå tillbaka till det Luleå som fanns för 10 år sedan, så är jag säker på att de skulle slänga ut oss från stadshuset. För man har vant sig vid en ny nivå. Så tänker jag man ska göra. Det ska man göra i stora städer. Oj, förlåt. Jag tänkte lite ännu mer i detalj i stadsdelarna. Att fördelen med vägföreningen är att det är ju liksom någon typ där man kan gå utan att vara engagerad. Går man på kulturhus så ska man ju ha ett intresse. Men i de här och bostadsrättsföreningarna också, ja, man kan gå dit och sitta tyst ett par år. Och sen så, men det är en naturlig plats att träffas. Och att man redan i detaljplanen sken ser till så det finns gemensamhetslokaler där man kan träffas. Och att där, när man ger så att säga alla i grannskapet, inte bara som frivilligt, utan man har ett gemensamt förvaltande av en del av staden på en rätt låg enkel nivå för att få in, så att säga, ha en organisation där alla kan träffas. Jo, men jag tror man ska vara lite försiktig också med att ställa krav på att här kommer de att sitta tysta. Ja, men låt dem komma och sitta tysta. Därför att bara mötet räcker ju långt. Och jag säger det är inte mötesplatser hur som helst, utan det är inget kulturhus eller en scen. Ståplatsläktaren på Copa Arena, det är en fantastisk scen att vara på. Jag kan tala om att det råder sanningen. Och där kan man liksom, där är det så. Samma är det på fotbollsläktaren och på basketläktaren och Storgatan, kaféet. Gå på kaféet och ni får höra precis vad som... Går man ut på stan en dag och lyssnar på de som är på kaféet och på gatan och nickar och stannar av, då får man höra hur bra man ligger till. Och gör man det varje dag så vet man snart hur ska politiken formas. Och det, vi får inte krångla till det. Och jag tar Kulturens hus. Hit kan man gå och fika. Man kan gå till biblioteket och läsa dagstidningen. Man kan bara gå in och titta på affischerna. Eller så kan man gå på toaletten. Det räcker långt för folk. Det är sådana mötesplatser vi ska ha. Lars, är du nöjd? Eller vill du få det ännu mer konkret? Sånt tar man inte i Umeå, va? Eller? Men du är ute efter en slags samverkan, föreningssamverkan. Om jag säger så här... Det är mycket mer områdesnära det här. Alltså, hur får man villaägare att träffas? Hur får man liksom hyresgäster att träffa? Det är ofta lättare på sådana områden. Men så stora villområden, just där en hel del av brottsligheten finns. Det är ingen som är hemma på dagarna och sånt där. Liksom. Hur har man det naturliga stället att träffas på annat än det blir någon midsommarfest eller någonting. Men när man pratar om sådana saker. Och man, alltså att ha en gemensam förvaltning av till exempel en del av en park eller någonting där man, som är just i grannskapet. Inte speciella trädgårdsföreningar där de träffar som är intresserade av det eller koloni som kommer från hela stan. Utan just där grannarna har någon typ av... Det var sånt jag tänkte. Aktiviteter närmare individen kan man väl säga. Ja, och grannskapet. Ja. Ja, det är jättebra. Nu ska vi se. Nu är det Peter. Du har inte fått ställa fråga. Varsågod. Jag tycker det där uttrycket självförvaltning i stan tycker jag var väldigt intressant som Lars använde. Sen hade jag tänkt ställa en fråga till Ragnhild men blev plötsligt nyfiken på jag ska ställa den om jag får. Men också, nu ringer mamma och vill ställa frågor märker jag. Men nu när vi har polis här skulle det vara intressant att höra vad betyder grannsamverkan mot brott om vi hinner få det. Absolut. Men till Ragnhild vill jag då ställa frågan så här. Kiruna ska ju flytta på grund av gruvdriften. Ni har världens vackraste stadshus. Det får stadshuset i Stockholm att se ut som en förvuxen bakelse. Och det är dessutom en öppen plats. Man kan komma in, det strömmar människor genom där. Kommer det stadshuset att klara sig när ni flyttar staden? Kommer det att finnas med i flytten? För det står för någonting annat än bara ett stadshus. Nej, jag håller med. Det har otroligt många värden. Och jag som är inflyttad i Kirunavå också har ju förstått efterhand kanske vilka otroliga minnen och värden och känslor som är förknippade med stadshuset. Men enkla svaret är nej, det kommer inte följa med. Inte som byggnad. Däremot så kommer vi ha ett nytt stadshus. Och där vi i den tävling, för det kommer bli en arkitekttävling, lägger väldigt stort fokus på just vilka värden som ska följa med. Alltså känslan av att det ska vara ett vardagsrum, Kirunabornas vardagsrum. Och öppenheten, tillgängligheten där många
går mot den att man som politiker stänger in sig allt mer. Hoten ökar, man måste öka säkerheten. Så vill vi sträva efter att vi ska kunna ha en så, vara så tillgänglig och ha så öppen miljö som möjligt. Så att, och det blir en utmaning för de arkitekter, de arkitektteam som nu kommer tävla om att rita det nya stadshuset. För att behålla, jag tror det är trygghet också, att ha den här, även om det är ett stadshus, så ska det inte symbolisera makt och otillgänglighet, utan faktiskt vara en plats där man kan få komma och finnas. Och man kan ha väldigt många olika typer av aktiviteter. Tack, är du nöjd med svaret, Peter? Eller nöjd med svaret? Känner du att det är besvarat? Ja, jag är väldigt nöjd med svaret och tänkandet kring det. Sen tycker jag det är tråkigt att stadshuset går förlorat. Men i sig blir det ju en bild av när en stad måste byggas om. Och det är också, precis som du pekar på, konflikten mellan naturresurser, naturrikedomen och att människan måste flytta sig. Så att det, men jag är nöjd med svaret, herregud. Nu har alla fått ställa en varsin fråga och då tänkte jag att vi skulle släppa in er för era frågor. Men vi kan börja med att vi slänger ut en fråga till någon av er som är här från polisen. Vem som kan känna sig manad att svara på din fråga, Peter? Ni rusar. Jag ställer gärna upp. Jag heter Mikael Hamm, jag är områdespolis i Gällivare. Vi har startat grannsamverkan mot brott. Men jag kan säga att det ser väldigt olika ut i länet. Självklart, för att vi ser så olika ut i kommunen. Och i Gällivare så kände vi när vi startade upp grannsamverkan att det var mer att man fick de här skyltarna och sätta upp det området och då kände man sig trygg. Så mycket mer verkstad tror jag faktiskt inte att det har blivit, utan det är några två personer. Men jag vet att det är helt annat i Piteå och Luleå. Är det någon därifrån som kan berätta? Är det någon från Luleå som är manad? Det kanske inte var någon från polisen här från Luleå. Vart kommer ni från? Ni kan väl säga att vi börjar bakifrån. Ja, jag jobbar med brottssamordning och är inte riktigt en områdespolis, som det kanske är en sån fråga. Ja. Områdespolis i Pajala, där finns grannsamverkan i två byar. Det är Kekki och Mukakangas området där. Och det är lite grann som Gällivare, att de vill ha skyltar, men de patrullerar även i så här, ja, turlag eller skift som de lägger upp och åker runt i bilar och bevakar varandras infarter och hus och sådär. Mm. Du, bakom dig, ja, visst. Boden, våran grannsamverkan är på starta nu till veckan här. Och vi har väl tanken att ta in lite mera Lokus lokala kriminaltekniker att följa med på sådana här möten som vi har. Inte bara skyltarna här ska vi upp, utan ge en kunskap kring vad som gör vid inbrott och sådana här bitar. Vi hoppas på att det är ett projekt som startar. Så har vi herre bak bredvid dig. Ja, jag är också i Boda. Vi är samma. Det är samma. Och Gällivare. Och Gällivare. Vi sitter i team här. Ja. Då ska vi se. Då gör vi så att ni får försöka vinka lite till mig. Och när jag inte kan namnen så skriver jag upp lite vad ni har på er. Och så får jag säga den damen med grön skjorta eller någonting. Ja, då har vi Yvonne först. Jag tänkte först Lars fråga, kommentera lite. Det kan jag svara på. Jag heter Yvonne och är vice ordförande i kommunstyrelsen. Det vi har gjort nu är att vi har jobbat på ett helt nytt sätt när vi har tagit fram översiktsplanen. Tusentals brukarbor har varit delaktiga och där också alla de mjuka värdena finns med. I våra översiktsplaner som nu ställs ut, det finns det inritat redan i inledningen lokaler för att man ska kunna träffas. Men vi jobbar också väldigt mycket ute i bostadsområden med att stärka områdesgrupperna som består av eldsjälar av olika slag, idrott och andra föreningar. Och skapa just de här mötesplatserna. Och det har vi sett i våra trygghetsmätningar att det har väldigt goda. Det ökar tryggheten väsentligt i området. Yvonne, har du en fråga till någon i panelen? Jag tänkte på Lars också. Om du skulle förnämna en sak från din forskning, vad är det absolut viktigaste att göra och tänka på om man vill attackera livet? En sak. Nej. Alltså, vad vi ser är ju kvinnor tenderar att flytta in i lite tätare miljöer. Det är ju det. Det verkar ju finnas samband med just sådana kulturhus. Och alltså det är ju kvinnorna som bär upp teaterliv, som bär upp hemskt mycket det offentliga livet som man tittar på. Och äldre kvinnor.
ganska, vad man får säga. När det gäller yngre kvinnor så är det ju så är det åter utbildning. Det är möjlighet att, att kvinnan och mannen har olika jobb, men och så att hitta killar som liksom inte är knapsor liksom, så att säga. Att säga det är tvärtom, att säga att man får inte vara, ja, man ska vara knapsor kanske. Man ska inte vara macho. Alltså. Så man kan säga att äldre... Ha den moderna mannen i din stad. Den äldre kvinnan, hon vill roa sig, om man förenklar det, och den yngre... Ja, roa sig, delta. Jag tror det är inte frågan om att roa sig. Det är att delta i ett aktivt kultur. Det är liksom en, att bilda sig, att gå med i en diskussion om ett sammanhang. Alltså det tror jag, det är inte liksom det här passiva konsumerandet, liksom, utan det är att delta i ett offentligt liv. Delta i ett rikt kulturliv, om jag säger så, istället för... Ja, ett idrottsliv har den möjligheten. Liksom, att kunna, men den här liksom offentliga arenan, att komma ut. För det är ofta det som kvinnor har flytt från genom historien. Jag säger, jag ska till Japan nu igen för 51 gånger liksom, och där ser, det är ju ett extremt manssamhälle. Det är ju kvinnor inside, men outside. Liksom det. Och vi träffar hemskt sällan disputerade tjejer, för när de är på väg eller prata med dem, ja, då är tanken att de ska ta hand om sina mäns föräldrar. Så. Och vad som händer, och när vi träffar på disputerade tjejer, så är de koreanskor. Mm. Men vad som händer då är ju att de här tjejerna som vill någonting, de drar in i Tokyo. Så är man inne i Tokyo centrum, så har du ju ett helt annat liv av med rätt självständiga kvinnor då, som för att komma undan det här, liksom, att ta hand om svärföräldrarna som söker sig dit. Mm. Och så det hela det, liksom, det här med att se till så att det finns bra barnomsorg, att det finns, att man inte blir ensam med barn och äldre och hushåll och sånt där. Och det är ju en kombination då, att det finns killar som ställer upp på det här. Det tror jag är jätteviktigt. Och det ser vi ju liksom när det flyttar in utländska tjejer liksom och tar över det här och tar till sig det här, så det är ju de ju kvar i Sverige. Jag ser det ju nu liksom, för de tycker liksom en helt annan man de träffar vad de är vana med. Om jag bara lägga till, bara precisera, jag tror på den regionala högskolan, att den har betytt jättemycket som magneter för unga kvinnor med starka ambitioner, och därför är det en risk, tycker jag, när man idag talar om att det bara, att alla resurser ska gå till de större universiteten, för då riskerar man att tappa magneter ute i landet, inte minst har varit av stor betydelse för unga kvinnor. Och för därmed också för staden och bygden. Sen är det sociala faktorer som du pekar på, som också bidrar till att hålla människor kvar och skapa rimliga miljöer och så. Men vill man tala om magneterna då, tror jag. Jag ska lägga till där vad vi ser också då, och det har ju att göra med gruvnäringen och allting. Alltså det är ju tjejerna som tar över ingenjörsutbildningen. Ja, likadant. Och märker då det minsta liksom glastak i de företagen, då drar de. Och då blir det Google och då är de inte i Sverige. Det gäller att ta tillvara på kvinnorna, Jonas. Ja. Är du nöjd, Yvonne, med svaret? Mm. Då ska vi se. Du i lila tröja hade en fråga. Bertil? Jo, det är som en fråga här om Norrbotten om 25 år. Och funderar jag, om 25 år i världen så kommer ju migrantströmmarna vara mycket kraftigare än idag. Peter var inne på det i sin inledning. Och vi kommer ju också att få bereda oss på att ta emot många fler människor utifrån. Och då tänkte jag fråga, hur förbereder vi oss och hur bejakar vi den situationen och se till att den blir något bra av den och att vi skapar en, fortsätter att ha en bra trygghet. Mm. Är det någon speciell du vill rita din fråga till? Ja, jag är nyfiken på vad Lars kommer att svara. Nej, jag menar alltså, om man tittar på den norrländska historien då, och Norrbottens historia, så är det ju, vi kommer ju från en mängd olika håll. Alltså. Så det är ju en tradition här att folk kommer utifrån. Och jag vet, Nils-Gustav Lundgren var ju med i en undersökning där man frågade norrlänningarna vad man hade för bakgrund och sånt där. Och det visade sig ju att det var allt mellan himmel och jord här uppe. Alltså. Det var norrmän och det var finnar och det var vad som helst. Alltså. Det var judar i Sundsvall och det var liksom precis en mängd. Alltså.
och med olika dialekter, och sen har vi från som satt med då mängd olika också grupper som har rört sig över hela, så det är ju en tradition som Norrland ska kunna klara av att ta in nya människor hela tiden, och har den förstenat så är det liksom en konkurrensnackdel. Så ja, det är därför tycker jag också att man ska öppna upp, så man ska inte bara tänka på att vi ska ha kvar de norrländska tjejerna och norrländska killarna, utan det här är ju en fantastisk internationell bemärkelse, fantastisk livsmiljö som borde gå liksom att, och det är därför jag blir så liksom frustrerad när jag ska stå och dra de där siffrorna liksom, att världens befolkning växer och Sveriges befolkning växer och här stagnerar det bara. Och då gör vi ju någonting fundamentalt fel alltså. 45 000 människor kommer hit till Sverige under det här året som flyr, som inte har kommunplaceringar utan man sitter fast på flyktingförläggningar. Så det finns, folket finns, men då beror det på hur öppna vi är för att ta emot alla människor. Och de är ju de som har liksom den svåraste situationen. Sen bör vi vara öppna liksom för andra människor som ryssar, kanadensare, kineser. Som är vana att leva det här klimatet först och främst. Det är liksom inte enkel fix på något sätt. Va? Kalle, du hade en... Ja, det ringde en journalist till mig. Han hade faktiskt lyssnat på dig, Lars. Och då säger han finns inte längre i livet, men han heter Sandro Berglund heter han. Han lyssnar på dig och så säger han till mig: du Kalle, jag hörde professorn här i Umeå. Han sa att om Luleå ska växa så är ni beroende av invandring. Och då frågar han: erkänner du det? Och då sa jag: ja, det gör jag verkligen. Vi är beroende av invandring i Luleå. Men det är Umeå också. Det är Stockholm också. Det är Malmö och Köpenhamn också. Det är Bryssel också. Det är hela Europa. Det är perspektivet. Så om vi tror att vi blir mer utan invandring, så lurar vi oss själv. Hela Europa är beroende av invandring. Det är perspektivet. Och det tycker jag vi ska tänka på när vi ska bygga våra samhällen för alla. Men det var ju som en rolig fråga från en journalist som inte hade riktigt förstått hela perspektivet. Och jag ska lägga till det bara kort. Alltså, det är ju nettoinflytten till Norrbotten. Så, och det flyttar, det är ju liksom, många tror att det flyttar ut folk ur alla kommuner, men det gör det inte. Flyttar in folk i alla kommuner. Varenda kommun i Sverige har ju inflyttning. Och så några kommuner har lite större utflyttning än inflyttning. Och så är, men det stora är ju liksom om det föds några barn där. Om man lyckas bli någon av de här kommunerna där unga par och medelålders par tycker att det är värt att satsa på ett barn. Det här är miljön där de ska få växa upp. Ragnhild? Jag har en kommentar, för vi har haft visionsarbete i Kiruna eftersom vi har både förmånen eller kanske förbannelsen att behöva bygga ett nytt centrum. Och för det handlar om mångfaldstanken, för trots allt så ser man på Kiruna idag så visst det kanske finns till viss mängd, men utseendemässigt finns det väldigt liten mångfald, om man så säger. Och det är också så att kommer man till Kiruna idag en helg under våren så finns det inte en människa i centrum. Och det är föga liksom inbjudande. Och det, så att vi har diskuterat väldigt mycket hur bygger man när vi nu ska bygga nytt för att kunna integrera och få en ökad mångfald. Och det handlar om fler mötesplatser som ni har varit inne på, en närhet till aktiviteter. Man ska inte, det är också en jämställdhetsfråga. Man ska inte behöva vara beroende av en man med skoter och släp som kan hantera det här för att komma ut, för att kunna göra någonting tillsammans. Så att det ska vara lättillgängligt och mycket aktiviteter och blandade aktiviteter också i ett nära centrum. Det tror jag för oss är jätteviktigt för att få människor vilja flytta till Kiruna och kunna bli delaktiga även om man kommer utifrån och inte förstår liksom den här kulturen av att åka bort på våren. Tack Ragnhild. Nu du, herren i grå tröja, varsågod. Tack, och ni kan hälla från Kalix, pensionär och frivillig resursgrupp. Jo, Lars berättade här på föreläsningen tidigare att i Sverige har vi väldigt hög kulturell och social kapacitet. Men nu är det väl så att den spridningen är inte så jämn. Här finns ju kapitalstarka människor och det finns svaga i Sverige också.
Jag har sett en del samhällen i Asien där skillnaderna är enorma. Och i Sverige ökar också den här ekonomiska skillnaden väldigt fort idag. Fattiga är fattiga och de rika blir ännu rikare. Jag ser lite grann av den här hotbilden framför mig att om det får fortsätta länge på det här sättet måste vi också ha galler i fönstren som i många andra länder och till och med elstängsel för de rika människor i deras områden. Klarar vi av att höja den här kulturella och sociala kapitalet för de svaga idag? Kan vi begränsa på något sätt den här skrytkonsumtionen som hotar vår ro som vetöverrätta här tidigare också? Har du, Marco, någon speciell person i panelen du vill ställa frågan till? Två experter. Vi börjar med Peter den här gången. Men det är väl Kalle? Nej. Var det Ragnhild? Ja, du är det Lars först. Ja, för du är professor. Ja, precis. Jag är inte expert på allt. Nej, precis. Och det, som jag sa så är ju det här en jättelik tillgång som ger skör. Alltså demokratin är skör och den här förmågan att engagera människor är ju jätteskör. Vi ser hur lätt det kan kollapsa. Så det är jätteviktigt att hålla det igång. Och det är två delar, att se det här som en tillgång men se det som också en del, att kunna ha det här ett samhälle som fungerar så bra. Det är viktigt att resten av tillgångsverksamheten fungerar också. Att man inte slösar på resurser, att man förnyar sig, skapar nya produkter och så vidare och tjänster. Men framförallt tror jag att få in ungdomar, och då kan jag tycka att det är otroligt jobbigt med ungdomsarbetslöshet, att vi inte får in unga killar framförallt tidigare i något socialt sammanhang. Att de nu liksom verkar drälla, om man får säga så. Va? Det är möjligt att det kommer ut någon fantastiska dataspelindustrier av det här om några år. Alltså, men det är ett problem att där har vi ju missat någonting, verkar som. Det är mitt viktigaste svar. Men sen i alla lägen så tror jag här, även om man då pratar om att man har fattiga sånt där, så gäller ju hela tiden att ha fokus på att sätta människor i arbete eller i utbildning och så vidare. Och där tycker jag, det har ju funnits perioder i Norrland när det inte har varit prioritet. Va? Det måste man se självkritiskt på. Liksom, att det till varje pris att försöka föra in folk igen i någon typ av skapande verksamhet. Och då ställa om näringslivet så att alla kan liksom engagera sig på något sätt. Det tror jag är jätteviktigt. Att få en viktig roll i samhället. Tack. Då kommer vi att stanna frågan här. Det är ingen annan som har viftat. Och nu får du inte prata med Peter just den här frågan. Jag skulle hålla med om det och säga att jag tror på begrepp som jämlikhet och social rättvisa, att de ska tillbaka igen i den politiska debatten. Vi har 2 minuter kvar och då tänkte jag att vi går från Peter och hela vägen ut och att ni svarar så kort ni bara är förmögna att göra utifrån hur ni ser Norrbotten om 25 år. Det får vara en värsta scenario, ett bästa scenario. Och kort, Peter. Ett levande Norrbotten, samspel mellan stad och mindre städer, kommuner. Och det värsta? Ett icke-levande Norrbotten. Utan samspel mellan de stora staden och de mindre. Ragnhild? Ja, jag tror att vi kommer se en del utarmade kommuner, inlandskommuner, tyvärr. Det tror jag. Det bästa är väl att vi har lyckats bredda, i alla fall i Malmfälten, bredda vår näringsverksamhet. Att inte vara så ofantligt beroende av gruvindustrin, utan bredda det för att attrahera fler att flytta hit. Tack. Jonas? Jag tror det bästa scenariot är ett Norrbotten som törs utveckla sig själv. Faktiskt göra någonting av det som för andra verkar vara ingenting. Och det sämsta är om vi tycker att vi skulle vara någon sorts blindtarm i staten Sverige. Kalle? Jag tror att vi har ett Norrbotten med ett väldigt bra samhällsklimat.
och det är plats för alla. Jag tror vi har kommit väldigt långt med mångfald och tänkandet kring allt det som rör jämställdhet, sexuell frihet och så. Det tror jag tror också kulturen har liksom fått intåg ordentligt och alla har förstått att det inte bara skola, vård och omsorg utan det behövs kultur också. Det tror jag. Sen finns det bilder också som kanske är lite mörkare, men jag tror i alla fall att vi kan om 25 år så kan vi ha balans i befolkningen, det tror jag. Och starka kommuner och lite svagare som kanske samverkar. Tack. Lars? Ja, jag ser också en förändring på gång och jag tror att det är jättebra för Norrbotten med ett starkt Luleå-Piteå-område. Så att kusten här är stark. Jag tror också att man måste utveckla det, de två delar som man ser i Norrland där världen skapas, det är längs kusten och det är i fjälltrakten, att man kan utveckla områdena kring riksgränsen och så andra ställen längst upp närmast Norge faktiskt och tjäna på norska pengar. Sen tror jag att det är och det är nog den kritiska, den här alltså klimatförändringen, alltså att man lyckas komma runt det här, den manskultur som finns i Norrbotten, att man lyckas liksom vända den och den nya norrbottniska mannen har vuxit fram på 25 år. För då tror jag också att man kan skapa en attraktivitet på kvinnor som gör det här intressant. Det tycker jag var ganska bra slutord, eller vad säger ni? Ja. Den nya norrbottniska mannen. Tack panelen! Och tack alla deltagare!